Vi talade för att predika om att islam innefattar grundprinciper och den innefattar även förgreningsfrågor. Och att islam lär oss att vi alltid ska prioritera grundfrågorna, alltså grundprinciperna över förgreningsfrågor. Så exempelvis, vi kan inte prioritera en sunna över något som är obligatoriskt. Inom islam så finns det olika nivåer av prioriteringar. Islam lär oss att hålla fast vid grundprinciperna och att vi inte ska förlora våra grundprinciper för att vinna förgreningsfrågor. Idag så talar vi om en av islams absoluta eller absolut viktigaste grunder, och det är aqida, alltså islams tro, grundspelare. Hela tron som islam bygger på. Problemet är att vissa människor tror att islams trons principer enbart är de som nämns i islams tronspelare. Det vill säga tron på Gud, Allah subhanahu wa ta'ala, tron på änglarna, tron på profeterna, tron på domedagen. Och tron på ödet och så vidare. Men faktum är att fromhet och godhet och tron inom islam är mycket mer än så. Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen i surah nummer 2, vers 177. Fromhet består inte att ni vänder ansiktet mot öster eller väster. Sann fromhet äger den som tror på Gud och den yttersta dagen och änglarna och uppenbarelsen och profeterna. Det vill säga, nu räknas tronspelare upp, eller hur? Allah subhanahu wa ta'ala säger, fromhet består inte av att du vänder dig till öster eller väst. Fromhet består av att du tror på Gud, änglarna, profeterna och domedagen. Och versen fortsätter och vi följer med. Och som ger av det han äger. Jag kommer in nu en handling. Han ger av det han äger. Han delar med sig. Hon delar med sig. De är solidariska. Vilket pris han än sätter på detta. Oavsett om det är något kärt för denna person eller inte. Till anhöriga. Till faderlösa. Till de behövande. Till vandringsmännen. Till tiggarna. Och för att friköpa människor ur fångenskap och slaveri. Så Allah subhanahu wa ta'ala likställer tron på Gud, tron på änglarna, tron på domedagen med att vara solidarisk i sitt beteende. Och denna solidariska karaktär nämns till och med innan fortsättningen som handlar om dyrkan. Och vi fortsätter med versen som säger, och som förrättar bönen, och som erlägger allmoseskatten. Allt det här är dyrkan. Så karaktären nämndes direkt efter tronspelare och innan dyrkans ritualer. Så fromhet handlar inte om att man bara tror på Gud och på domedagen, utan fromhet kräver utav oss att vi tror på Gud och att vi har en godhet i vår karaktär och i vårt beteende. Och att vi har också dyrkans ritualer. I en annan sura, då Gud, Allah subhanahu wa ta'ala, nämner motsatsen. I sura som vi alla känner till, sura till Ma'un, då Gud säger, vad anser du om den människa som förnekar domen, alltså förnekar religionen? Det är samma man som motar undan den faderlösa, alltså tränger bort, eller man kan säga som inte bryr sig om den faderlösa, och som inte uppmanar någon att ge den som lider nöd, och så vidare. Allah subhanahu wa ta'ala beskriver en av egenskapen för de som förnekar sanningen, det är att de saknar denna godhet i sin karaktär och sin solidaritet. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beskrev i en hadith att tro på Allah subhanahu wa ta'ala kan delas upp i 60 olika nivåer, lite mer än 60 olika nivåer, och den absolut bästa nivån av dessa, det är la ilaha illallah. Vi säger trons pelare. Att enbart bjuda Allah subhanahu wa ta'ala. Denna monoteism, att enbart tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Det är den absolut främsta utav tronspelare. Men han nämnde att den lägsta nivån utav tron, det är att man undanröjer skadliga föremål från vägen.
Alltså om du ser något som kan skada dig eller skada andra, då ska du avlägsna det. Avväpna det så att den inte skadliggör dig eller någon annan människa eller något annat vid liv. Och detta var också en del utav tron. Profeten Muhammad s.a.w. säger en hadith att den som tror på Allah och på domedagen bör säga något gott eller vara tyst. Så hela tiden ser vi hur godheten vävs in i våra trospelare och tro på Allah subhanahu wa ta'ala och tro på domedagen. Det är ett komplett system och det går inte att bara välja ut vissa delar utav dem. Och vi ser att dyrkans ritualer som vi gör, såsom bönen, Allah nämner att det ska hindra den medgande från skamlösa handlingar. Allah subhanahu wa ta'ala nämner att fasta är till för att vi ska bli Guds fruktiga. När vi genomför hajj, då ska vi inte tjafsa eller argumentera eller bråka. Så vi ser hela tiden relationen mellan godhet vävs in i tronspelare och det vävs in i dyrkans handlingar. Och allt är ett komplett system som vi måste ta oss an. Vi kan inte se att godhet eller tron kan kombineras med något som är syndfullt eller något som är orättvist eller något som är felaktigt. För att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beskriver en hadith som egentligen bör få oss att bli oroliga att vi tappar vår tro. Och han nämnde att en person som begår otukt, zina, gör inte det om de har tro i sig. Det vill säga, de kan inte ha tro i sig när de begår otukt. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger i en annan hadith att den som skär, snor, tar någon annans rätt, gör inte det med tron inom sig. Det vill säga, tron är inte inom dem vid det tillfället, vid det stunden. Självklart så kan de återvända till Allah och återfå tron. Men tron är inte förenlig med dessa brott, med dessa syndfullhet, med dessa skamlösa handlingar. Utan tron är kombinerat med goda handlingar och godhet. Och det berättas ett praktiskt exempel om Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, som var muslimernas främsta ledare efter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han var statsmannens överhuvud. Han var muslimernas högsta ledare. Och han var även deras religiösa ledare. När han ledde dem i början på morgonen, när han var klar, så brukade han skynda sig iväg utan att dröja allt för länge, vilket inte var likt honom tidigare. Så Omar ibn Khattab, som var hans vän också, såg detta och han blev nyfiken. Vad är det som får Abu Bakr as-Siddiq att skynda sig efter bönen iväg? Så han följde efter honom och han såg att Abu Bakr as-Siddiq, som var statsöverhuvud, alltså statens främsta ledare, han såg honom gå in i ett hem. Och han var där ett tag och sedan gick han ut. Så Omar ibn Khattab gick in i hemmet när Abu Bakr as-Siddiq hade lämnat hemmet. Och han frågade honom, vem är denna man? Han fann en äldre kvinna som var blind och som var sjuk. Så han frågade henne, vem är det som har varit hos dig precis nyss? Då sa hon, jag vet faktiskt inte vem det är. Det är en person som kommer till mig varje dag och han hjälper mig med mina angelägenheter. Han städar, han plockar bort skräpen, han tillagar något så att jag ska äta det. Och sen ber han sig iväg och jag vet fortfarande inte vem han är. Och detta var vem? Abu Bakr as-Siddiq. Den främsta ledaren. Men han var också den som deltog i allmännytta för människorna. Och han var den som var solidarisk till den nivån och kunde gå och hjälpa människor. Han var inte den personen som delegerade bara ansvar till folk andras för att göra det. Men han själv var solidarisk. Han själv hade denna godhet i sig. Och han gjorde det i tysthet. Det skillnad från andra som kanske hade shoppat och visat till andra att de gör något gott. Men han gjorde det i tysthet, i hemlighet. Och han blev påkommen. Han gjorde godhet i det tysta, i det dolda. Så mina vänner och mina syskon, tro är en grundprincip i religionen. Vi kan inte lämna den. Och tro innefattar godhet, innefattar solidaritet, innefattar all form av god karaktär. Det är därför Imam Al-Qayyim rahimahullah, han säger att hela religionen
handlar om godhet i karaktär. Den som har mer godhet i sin karaktär har därmed mer religion än dig. Och det är så vi måste se på det hela. När vi minns våra systrar exempelvis som är i syriska flyktingsläger, när de fryser ihjäl, då måste vi visa vår godhet. Vi måste visa vår godhet runt omkring oss och inte nöja oss med att tron enbart handlar om att man tror på Allah och utför dyrkan. Nej, tron innefattar en grundprincip av godhet och karaktär och solidaritet, och vi måste anta hela det systemet och tillämpa det på bästa sätt. Må Allah subhanahu wa ta'ala hjälpa oss med det. Amin och jazakallah.